Det är publikrekord alltid före avspark, stängdes till och med grindarna och det har inte hänt här tidigare. 17 275 åskådare, underbara Helsingborgs publik. IFK Göteborg blåvitt med Stefan Rehn och frispark i den andra spelminuten. Mikael Martinsson och 0-1. Håkan Mild blev magsjuk idag och ersättare mitten på mittfältet lite överraskande kanske här. Magnus Ölme Johansson, stark och han verkar trivas i sin nya roll. Här skulle det väl ha varit varning och kanske till och med friliggesutvisning, men det blev ingen straff, det blev en frispark bara. Och den hände ingenting på. Efter den här änglastarten återhämtade